Det här hände i förra avsnittet. Vänta, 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 säger hon och ställer sig upp och står. Hennes ben är nästan dubbelt så långa som hela Svante. Om du ska kunna föra tillbaka den magiska stenen åt grantomten så måste du ju vara liten som en pyssling, säger lilla Mjau. Vad händer i detta avsnitt? Svantes ritpapper och kritor ligger uppe på bordet. Hur ska han få ner dem? Bordet är för högt för att han ska kunna nå. Men lilla Mjau hjälper till. Hon hoppar upp på bordet och börjar slå ner kritorna med tassen. En röd krita. En blå krita. En grön krita. Och en gul krita. Och så tar hon ett papper i munnen och hoppar ner. Svante han skriver sitt namn med den blåa kritan. Svante. Och med den gröna kritan så ritar han några träd. Sådär. Och sen med den gula kritan så ritar han en pil mellan sitt namn och träden. Nu vet pappa att Svante ska gå till skogen. Sådär, det ser ganska bra ut. Men han ritar ännu ett rött hjärta så att pappa vet att han mår bra och inte behöver vara orolig. Det ser jättebra ut det där nu. Då går vi, säger lilla Mjau. Klättra upp på min rygg och håll i dig hårt i mitt halsband. Och glöm inte den gröna stenen. Stenen, ja, funderar Svante. Inte kan han ju hålla hårt i halsbandet och stenen samtidigt. Det går ju inte. Hur ska han göra? Han skulle behöva en väska. Helst en ryggsäck. Men ryggsäcken som han brukar ha till förskolan är ju alldeles för stor nu. Den har ju inte blivit lika liten som han. Vad ska han göra? Då kommer han på det. Ha! Pappas gamla dockhus. Det brukar han och Nia leka med ibland. Kanske han hittar någonting där som han kan använda. Vänta lilla Mjau, jag ska se om jag hittar en väska. Svanten springer fram till dockhuset. Han är så ivrig. Och när han kommer fram till dockhuset, golvet är jättestort. Wow! Och när han kliver in i dockhuset, det är så spännande. Allt är så stort. Och mattan är så tjock att han snubblar på mattkanten och nästan ramlar. Vet du, det är väldigt annorlunda att vara liten som en pyssling mot att vara en stor människa. Och vet du, han kan också stå rak i ryggen och inte slå huvudet i taket. Försiktigt klättrar han upp för trappan som leder upp till övre våningen. Svante han vet att där finns en låda med små dockkläder i. Hoppas där finns en väska också. Ja, det gör det! Där finns en väska, inte en riktig ryggsäck. Men den här väskan blir jättebra för där finns två stycken handtag. Och stenen får precis plats i den också. Det här blir ju jättebra. Svante han tar tag i de två handtagen och trär dem över axlarna. Det här blir ju helt perfekt. Nu är jag färdig, säger han till lilla Mjau. Men ta med en mössa och ett par stövlar också, säger lilla Mjau. Vet du, det är ganska kallt där ute och vi har en lång resa framför oss.
Svante ser efter i lådan igen. Där ligger mest klänningar och byxor. Han hittade en blommig hatt också, men den känns nu inte så varm. Till slut hittade han faktiskt en grön luva. Det här blir ju jättebra. Han rotar lite mer. Ha! Där finns en halare och så finns det en reflexväst. Det är polisdockans kläder och nu passar de perfekt på Svante. Men stövlar är det nog värre med. Han får nöja sig med ett par stickade yllesockor som han hittat i lådan. Han klättrar ner för trappan och ut ur dockhuset. Lilla Mjau, hon ligger på golvet och väntar på att Svante ska komma. Svante, han klättrar upp för hennes rygg. Åh, hennes päls känns så mjuk och skön. Han sätter sig bakom hennes öron. Han tar ett fast tag om hennes halsband. Nu är det dags att bege sig ut på äventyr. Nu är det dags att rädda julgranarna. Yeah! Imorgon kommer nästa avsnitt och då får du se hur det går för Svante och hans vänner.